Hej och välkommen till den här Youtube-videon och idag ska vi visa hur man tvättar en hästlastbil. Vi kommer även att visa hur man tvättar den på insidan, alltså där hästen står så att säga. Och det är faktiskt väldigt enkelt, så häng kvar tills dess. Precis som i en vanlig biltvätt så är första steget att använda sig av kallafettning. Och det gäller även med en hästlastbil, men det finns en sak man ska tänka på. Och det är att tätningarna här är känsliga för petroleumbaserad avfettning. Så vi kommer att köra kallafettning längst ner. Och sen vid behov kommer vi liksom punkta lite kallafettning så att säga. Så att vi vill inte applicera kallafettning direkt på de här tätningarna. Utan vi kommer köra under till i hjulhus på fälgar. Och sen om det är något ställe där det verkligen behövs så kommer vi också dutta på lite där också. Men undvik tätningar. Nästa steg är att köra relief och det kommer vi applicera på fälgarna och även runt om på bilen där vi ser att det finns flygrost. Och när relieven reagerar med smutsen på fälgen så kommer den att bli lila och det är då den är redo att spolas av. Sen kommer vi att köra extracten i vår foam gun faktiskt och i och med att det är ett så stort fordon så underlättar ju det appliceringen väldigt mycket. Så vi kör i koncentrat ungefär 1/3 och sen resten vatten och sen kommer vi även späda på självaste foam-munstycket så att det kommer inte bli 30% koncentrerad extrakt utan det kommer bli mycket mindre än så när man späder. Så det är någonting att ha i åtanke när ni späder själva. Dissolven och relieven har fått ligga på så nu foamar vi lite extract. Nästa steg är schamponering. Vi kör med vårt drygaste schampo Purify och vi kommer delvis att använda det i vår foam gun för att foama ut över bilen och se till att man får schampo överallt, men även en liten skvätt i hinken. Och för att få upp skummet i hinken så är det bara att skumma upp med högtryckstvätten. Och när man tvättar både en bil och en lastbil så är det bra att börja uppifrån och sen röra sig neråt. Och det här är för att minimera risken för repor. För när du kommer längst ner då är ju där det är liksom smutsigast det. Så börja högst upp och sen rör neråt. Så det är bara att köra igång. När ni schamponerar, glöm inte att köra med raka drag. Och det här är för att säga att man skulle ha någon liten skit i tvätthandsken och att det skulle bli repigt så kommer det inte bli lika synliga repor. För att kör du såna här runda då blir det såna här solar. När solen lyser på så se till att köra raka drag. Nu är hela bilen schamponerad och ni vet vad som gäller. Spola av. Nu är lastbilen ren och fin men det saknas en liten sak och det är bra avrinning. Kolla nu. Ni ser när jag spolar att vattnet är stillastående och det kan vi åtgärda med vår Amplify Wet Coat. Och det är då ett keramiskt spraylackskydd som man helt enkelt duschar på så här. Låter det dra ett par sekunder och sen spolar vi av. Och vad gör då Amplify under ni? Jo, delvis kommer det bidra till avrinning, alltså en hydrofobisk yta på bilen, vilket är att vattnet rinner av. Och det kommer i sin tur göra att bilen blir väldigt mycket mer lättvättad nästa gång ni tvättar bilen. Så smutsen kommer inte fastna på bilen lika hårt helt enkelt. Och sen får man ju också, nu ska ni få se avrinningen. Så, när jag spolar nu. Ja, ni ser skillnaden. Det är jävligt satisfying. Det här är alltså mitt favoritsteg. Det är därför det är värt. Och det är kul också för det är som en vägg.
på hela bilen, så man kommer verkligen se den här avrinningen, vilket är nice. Men vi duschar på resten av lastbilen. Så, då har vi spolat av amplifien och nu är det bara att torka bilen. Och en sak som jag glömde nämna tidigare, som är en av fördelarna med amplifien, är att det blir så himla mycket enklare att torka bilen. Ni ser ju, hade man inte haft ett lackskydd, då hade vattnet varit ståendes och man hade behövt, ja, det hade ju legat mycket mer vatten på ytan helt enkelt. Så det hade gått åt fler torkdukar. Men nu ser ni, nu är det bara att dra, så försvinner det direkt. Men Kevin, jag tycker faktiskt du ska lägga ner kameran så ska du få hjälpa mig att torka klart den här. Så kan vi börja på insidan. Nu är den ren på utsidan, men vi har en sak kvar. Som ni ser så har man ju sopat ur allt spån, vilket man måste göra innan man börjar tvätta på insidan. Och det är egentligen inte svårare än att vi kommer applicera extract på hela insidan och sen spola ur den. That's it. Och har man det väldigt smutsigt, om det är väldigt hårt sittande smuts, vi får se hur det här sitter, då kan man behöva använda en borste. Och någonting man också ska tänka på är att här ser vi att det är väldigt mycket aluminium och sånt där. Det är att man inte delvis låter extracten torka in, alltså en alkalisk avfettning, och att man inte kör för starkt. Så håll koll på det. Annars är det bara att köra på. Så vi sätter igång. Så, då har vi spett ut lite alkalisk avfettning, alltså extract, i vår tryckspruta. Vi har även allround-borste till hjälp för de lite hårdare sittande fläckarna. Och det är bara att börja applicera. Och den alkaliska avfettningen, den löser allt organiskt smuts, och i en hästlastbil eller transport i just hästdelen där man har, ja men där det är bajs och sånt där, då är det just organisk smuts och då är det extract man behöver. Och vill man göra som vi gjorde tidigare på resten av bilen, foama extract, så går det också jättebra att göra på insidan här. Men vi kör med trycksprutan. Så, då var vi färdiga, och svårare än så var det inte. Ni ser ju, det är samma principer som när du tvättar en bil, fast det är ett lite större fordon. Om ni ska göra det här och göra in- och utsida samtidigt, så kan jag tipsa er om att göra insidan först och därefter utsidan, för ni såg att det var lite blött på utsidan igen. Men, inga konstigheter. Tack för att ni kollat på den här videon. Jag hoppas ni får en fortsatt fin kväll eller dag eller morgon eller när ni kollar på den här videon. Så hörs vi i nästa video. Hej då!